Och vi har fått positiva besked från Nordea under morgonen. Samtidigt så säger vd:n von Koskull att det har varit ett händelserikt år för Nordea. Kan man hålla med om det? Ja, det kan man väl hålla med om. De är under utredning av SE här och de har Panama-skandalerna kan ju kosta miljarder i USA och sådär. Så det har varit väldigt händelserikt. Men vad det gäller den dagliga verksamheten så är de här siffrorna vi får nu på morgonen ett väldigt bra siffror. Man trodde ju faktiskt att de skulle minska vinsten efter skatt, men de ökade med 20%. Och det ser ju jättebra ut. Avkastning på eget kapital ökar kraftigt. Så det är en väldigt stark rapport. Utdelningen blir som väntat. Så det här kommer aktiemarknaden gilla, men här finns ju inte de här framtids ska vi säga händelserna i rapporten, eventuella böter och vad som ska hända med de här Panama-skandaler och sånt. Men vad det gäller dagens siffror så är det en bra rapport rakt igenom faktiskt alla delar. De håller, finns det någonting så är det att de tror att kostnaderna kommer öka i år då jämfört med förra året. Men redan 2018 så ska de minska igen och jag tror att aktiemarknaden kommer gilla den där rapporten ganska mycket och några procents uppgång i alla fall på Nordea. Är det något specifikt man kan peka på som gör att det går bra för Nordea då? Ja, men räntenettot ökar trots att vi har haft fallande räntor sista året. Det är positivt. Även kostnaderna hålls under kontroll. Utdelningen blir alltså 0,65 euro. Det är väl 6 spänn ungefär. Lite högre än vad man kunde vänta, men inte ganska väntat ändå. Men att de håller den är bra. Nej, men det är en bra siffra även sånt här som tradingvinster och sånt här som allt har gått åt rätt håll för Nordea det här året. Och det är bra, men sen så måste man ju jämföra det med någonting och här under kommande veckorna kommer ju de andra storbankerna med sina rapporter och då kanske vi kan ge ett mer konkret betyg kring Nordea jämfört med branschen generellt. Men så som det ser ut nu så är det en jättebra rapport här, absolut.